Torsten, precis presenterat din nya tränarduo. Till att börja med, var det ditt första val? Ja, det var det. Absolut. Nu flyttar du upp Tobias som huvudtränare. När man byter tränare så brukar man vilja se en förändring. Finns det inte risk att förändringen inte blir så stor? Förstår du vad jag menar? Så kan man kanske tänka. Men det, samtidigt har det varit väldigt mycket som vi har varit väldigt nöjda med under de här 3 åren. Vi har varit jättenöjda med Tobbe och Lenny. Och det finns mycket i det samarbetet och det arbetssättet som vi vill ha kvar. Samtidigt har man ju sett att Tobbe har tagit steg under de här åren. Och jag känner, och hela föreningen bakom mig, och känner att Tobbe är redo att lotsa skeppet vidare, om man säger så. Så att jag är rätt trygg om att vi kommer få ut det vi vill. Tobias huvudansvar för kommande säsong, hur kommer vi märka det? Ja, vi har väl diskuterat oss fram här lite hur vi vill ha det nästa år, både jag och Näslund. Vi kommer få en bättre andra tränare nästa år än vad vi hade förra året. Är det så? Men det kommer bli lite små förändringar, men det väntar vi med att presentera. Ja, Näslund, från spelare till tränare, till att börja med aningen ofrivilligt, men hur känns det nu? Nej, men som jag sagt tidigare, det är väl det bästa som kan hända för mig att få vara med runt A-laget. Jag tycker det är förbaskat roligt att få den där matchglöden igen, och det ska bli skitkul också att jobba med Tobban. Vi känner ju varandra jättebra sedan tidigare. Vi är väl väldigt olika som personer, han och jag, men vi har samma syn på hur vi vill att man ska leda laget och sådär, och på hockeyn också, så det känns skitkul. Var det självklart när du fick frågan? Ja, det måste jag säga att det var. Näslund fick känna på lite grann och var i hetluften redan den gångna säsongen. Hur ser du på han som assisterande? Kristoffer står för jättemycket av det som vi vill ha in i laget och spelet i framtiden här. Och det också, känns också fräscht och naturligt att få in honom lite ytterligare då, ett steg närmare. Så att jag är väldigt trygg i den rekryteringen också. Fått en bra erfarenhet av de här 3 åren som jag har haft tillsammans med Lenny. Jag har lärt mig otroligt mycket och jag känner väl att jag har gjort mig redo till att ta huvudansvaret för det. Och som jag var inne på, få Näslund med, vi känner varandra väldigt mycket. Vi är olika som personer, vi brukar kalla varandra att vi är lite som biceps och triceps. Där han får vara biceps då, den här lite bulligare och muskeln som han brukar spänna upp för att visa. Och jag får väl vara triceps, det viktiga som är volymen i armen. Men du vet att det är triceps som får biceps att se stor ut? Ja, men då tar jag gärna den rollen. Nej, men det är lite så att när den ena gasar så bromsar den andra. Och där är vi känner varandra så pass väl så att jag tycker att vi kan... Vi kan få till ett bra arbete tillsammans och sen få ut det i gruppen. Om man tittar på truppen i övrigt så jobbar ni på ganska bra med förlängningar. Ja, det är väl alltid att runt påsk så där så brukar det lossa lite. Det är många som vill fundera över helgen och så där. Sen brukar det ramla på lite. Jag har dålig koll på hur långt fram vi ligger jämfört med andra lag och så där. Men jag är väl hyfsat nöjd med de påskrifterna jag har fått hittills då. Och jag hoppas att det är några till som inte ligger så långt i framtiden. Någon påskrift du är mer nöjd med än någon annan? Nej, jag är nöjd med alla påskrifter jag har. Men däremot på nyförvärvsfronten har det inte hänt så mycket? Nej, det är väl erfarenhetsmässigt så att det tar lite längre tid att presentera klubben och få dem att välja. Det är lite större steg att byta till en ny klubb än att skriva på för den du vet att du trivs i, om man säger så. Så men det kommer nog inom kort, hoppas jag. Hur stor del är ni involverade i arbetet med spelarförlängningar, nyförvärv etc.? Ja, det är klart vi är med och för en dialog med Torsten. Och vi pratar om, det är ju både jag, Näsa och Torsten som pratar om hur vi vill att laget ska se ut. Så att vi är ju absolut med i den processen. Hur känns det so far? Ja, det känns väl ganska bra. Hade du frågat mig för en vecka sedan så hade jag varit lite mer orolig. Men så gick jag in och kollade alla lag. Det är inte många som har stora trupper nu. Utan det är så här den nya marknaden är. Det tar ganska lång tid när man sätter en trupp. Och nu har vi fått ganska viktiga förlängningar tycker jag på kontrakten. Med Torell och
Tellan och Lang och Henke och Högge här i dagarna. Det känns skitbra. Så ja, det är väl lite nytt blod som behöver in i truppen. Men jag tycker det känns tryggt i alla fall. Torsten är oerhört noggrann med alla rekryteringar han gör. Han tänker på massa saker som inte jag tänker på när det gäller rekrytering och sånt där. Han brukar rådfråga mig och Tobban ibland. Jag tycker det känns jättebra. Jag tror vi kan ha något intressant på gång. Ja, det känns som ni fortsatt kommer ha en klassisk BIK-stomme. Ja, vi har väl en viktig stomme som vi har levt på i många år här. Sen droppar det av någon varje år. Men det är framförallt Tellander, Högren, vi har Wessner, Daggen som har varit med ett par år nu. Så att vi har många spelare i laget som har spelat många matcher i BIK-tröjan som vet vad det handlar om. Avslutningsvis, en liten intressant detalj är att du som klubbchef, du har spelat ihop med det här tränarparet. Ja, det är ju naturligtvis också en trygghet. Jag vet vad det är för personer och jag vet att vi arbetar bra ihop. Så att, det är en detalj i frågan som har gjort beslutet ännu lättare. Hur kommer tankarna gå här under sommaren fram till seriepremiär? Ja, framförallt så vill vi ju se till så att vi skapar bra förutsättningar för truppen. Och det gör vi genom att träna på ett bra sätt. Och alltid när det kommer en ny tränare till ett lag så brukar man säga att vi ska vara bättre förberedda än någonsin. Och det får väl vi också säga nu att det finns väl ingen lag som är så bra tränade som oss. Så ska man säga. Men det gäller att vi sätter en plan för. Vi har ju en spelidé som vi har diskuterat igenom och vi vill genomföra. Och då krävs det att vi är bra förberedda. Och så ser väl sommaren ut. Hur går det själv på gymmet? Ja, det går väl inte riktigt lika bra som det ska göra för spelarna. Tack så mycket. Tack.